Jag, gött att alla är här. Skönt att ni är på mötet. Ja, vi öppnar mötet. Och ta alla här då. Mm. Ja. Du också. Till och med alla. Mm. Det förstår jag. Som ni kanske har sett så har vi en snubbe som heter Leif som är här med oss idag. Och han är här för att filma. Han kommer från TV4s Kalavakta tror jag heter. Och han ska vara här lite filma hur vi känner att det har gått under mottagningen och lite så här prata med oss och om hur det har gått. Känns det bra allihopa? Jag vill nästan oroa att det var allvarligt, men när det är mottagningen så är det bra. Nej, men det kan inte gå annat bra. Det är ju, allt har ju gått så jävla bra. Det var ju någon som planerade väldigt bra. Ja, eller hur? Alla lokaler var exakt som jag tänkte på. Ja, framförallt de här byggställena. Ja, det var jättebra där så att de var tvungna att sprida ut sig där första dagen. Så att de var riktigt titta över. Effektfullt. Ja, och det var jättebra där med FL-salarna liksom. Att det lät så mycket liksom när de satt och gluggade. Ja, alltså de var tvungna att liksom koncentrera sig. Det är så. Ja, det var en bra grej. Ja. Och att vi hade tillgång till pengar. Ja, till eller hur? Det var inte så att de behövde lägga pengar för att vi inte hade ett kort, utan hade ett kort. Ja, nej. Ja. Alltså, det är jättebra med fadrarna. Ja, eller hur? Jag tror inte... Var det någon som bytte? Nej. Jag tror inte någon har byggt det. Men det var någon där i slut. Nej, det var nej. Nej. Fadrarna skötte sig också. Ja, jag tror inte att någon fadrar har tagit nudda alkohol under 4 veckor. Det var fantastiskt. Det var skönt. Ja. Det var riktigt kul att du förstörde verkligen inte faddergruppen. Förstört faddergruppen. Vad sa du? Förstört faddergruppen. Jag har delat upp alla nollan i grupper. Och igår kom jag på den briljanta idén att oj, jag skulle kolla hur många TM versus FD i varje grupp. Hur många tjejer versus killar i varje grupp. Alla TM hamnar i 9:an eller 1:an och alla typ tjejer hamnar i Gigli eller Kret. Och 34:an. Nu är det liksom väldigt icke-förstörda ska jag säga. Samma dag då, jag tror att det här är mottagningen som har den bästa mottagningen genom tiderna. Ja, någonsin. Alltså bäst just nu. Bättre än så här kommer aldrig någonsin att bli. Vad bäst just nu. Det toppen är nådd. Vad gör vi nu? Nu kan vi gå. Vi är färdiga. Det är ju klart. Ja. Tack för det. Ja, det var ju färdiga. Men det var bra jobb. Gött. Tack. Jag tror Leif vill snacka lite grann på er. Jag kan börja med Leif om du vill. Ja, men ja. Leif, saker att säga. Går du iväg med en film? Men då är färdiga. Men, ja, vi sitter väl här. Smasha lite när du har gått. Kör! Kika Leif! Jag skulle säga att på skala 0-5 så var det här mottagningen sämsta någonsin. Ja, det största lurendrejeriet någonsin var ju bästa mottagningen någonsin. Jag vet inte, nollan verkligen fattar inte alls vad som var. Alltså har de ens sett vår lolko? Fy fan vad kast. Speldragnar. Lejon, gud. Ja, alltså inte för att Lejon hade någon som helst kompis innan. Men vi stackars lolko som var tvungna att känna henne sedan tidigare. Ja, alltså hon var inte direkt intelligent innan. Men någonstans under mottagningen så gick det rätt ordentligt nerför. Både i positionsmässigt. Do it! Och i hjärnkapacitetsmässigt. Alltså direkt efter. En del går in på jobb kan jag säga. Det var den här som hon dök in. Klart onödigt tycker vi. Andra. Jag ser bara klar för dig gås. Jag har träffat. Känns jag blöd igen? Ja, du vet hur han håller på.
Tja bloggen, vi har precis fått numret till... Visst är det nice när ett samma mål är frukost, lunch, middag och kvällsmat. Men då har du bara ätit det här? Det här är jag alltid ätit idag. Och det är så gett. Alltså, jag planerar ju liksom att vi skulle äta mat idag. Jag åt ju inte igår. Hade Leon sagt allt det om Phil? Då kan jag inte hoppa på och bara tillägga att jag alltid sagt att Phil är en kall, kalkylerande robot. Utan känslor. Och ja, exempel på det. Han kan aldrig typ stödja mig. Eller någon annan i Norco. Ett exempel är när han fick se filmen som jag uppe redigerade, mottagningsfilmen. Det här kan vara den tråkigaste filmen jag sett i mitt liv. Jag menar, seriöst. Vem säger något sånt? Det är bara elakt. Det är så ont. Alltså... Vad har du på med Ragge? Aj, det är skärten! Och sen så är inte han värst ännu. Utan på första plats på FNKs onda har vi Skört. Där kan man verkligen snacka om 150 cm ren ondska. Dagnar Skörts födelsedagsfest. Vill du ha mer skurt? Ska vara inne. Se. Ganska bra konsistens på såsen. Det var nejlivisp från Milda. Ja, en liten bit. Sen. Ah! Är du tokig? Ja, en liten bit. Vill du ha mig då? Ah! Är du tokig? Jag bara fråga. Jag kan filma in det. Jag såg angen kubiken igår. Det där. Fan, var det någon gick då? Alltså, ser, var... Jag vet inte, det var tänkt att det skulle vara, men... Var tog gyckelistan vägen? Ja, vi hittade den i ett hörn. Inte jag heller. Men det jag tänkte... Nej, men alltså... Ragge är ju ganska klamt av sig. Alltså, hur svårt kan det vara att äta en tårta med jordbävning? Inte svårt, jag klarar ju av det. Jag klarar ju det mesta. Ja, alltså... Alla kan ju inte skriva på ett kontrakt liksom. Det måste ju bli snyggt också. Och det krävs ju en del övning för vissa människor. Jag däremot satte det ju på första försöket. Ja, det är lite roligt att det är just Skurt som säger att Ragnar är klantigast, för egentligen så är ju Skurt klantigast, helt klart. Titta dit, pappa. Ja, men jag ska vara med på min här. Ja, jag gör det. Sluta skratta. Skurt! You can do it, Skurt! Det är genialiskt, det är jättekul grej att Johan berättar. Nej, alltså, det är inte. Jag vet inte, Johan. Nej, det var han inte. Oh my god! Huvudet inne!
Selma, kolla! Du kommer att få flyta igen! Kolla i smitt djur! Jag har dig fast, vän! Du måste stanna upp! Du måste stanna upp! Jag vet inte. Men hur känns det, Skurt? Hur känns det? Jag ska komma ut! Han har smör! Han har smör! Sluta skratta, sluta skratta! Den här delen. Sluta skratta, det är ju ont då! Sluta skratta! Nej, just det, det är inte en sån. Du, det här låter konstigt, men kan jag få lyfta dina ben lite? Och så lägger vi dig här. Så är det bättre vinkel. Ja, nu har vi testat det också. Inte en gång till. Alltså, strössel, jag förstår inte hur man kan vara så. Alltså, det är ju den där snåle jäveln. Oj, alltså, jag tror den spegel uppe så fort man inte ser henne. Och så fort man ser henne. Och så fort hon går förbi en spegel. Hon är otroligt utseendefixerad. Är du smutsig, strössel? Åh. Skynda dig nu. Alltså, det här kan inte vara ont. Alltså, min. Nej. Oj, oj. Kameran, kameran, så slänger vi. Det här är ljud. Hallå, det kommer se ut som att jag... Ja, det har du. Du har gjort någonting. Oh, en spricka. Sen så, hon är inte så bra på att planera sitt liv heller. Om man är vanliga personer vet ju ungefär hur stor blåsa man har. Och de där kissar. Shit, vad stor som pissar. Okej, nu börjar de superkissna där. Nu börjar det gå fort. Kolla. Ungefär 20 över börjar hon gå. Alltså 20 över 6. Och då var hon jävligt kissnödig. Och sen så har vi inte hört något annat i det här jävla rummet. Kissnödig strösslade. Och hon tänker, nu går jag ut! Jag går ut! Och så går hon lite ut. Kommer inte förstöra det här för alla här inne. Jo, alltså. Ja, det finns väl saker om strössel. Men för att komma tillbaka till Phil. Så är han ju jämt så himla porrig. Hela tiden. Han kan verkligen inte behålla tröjan på. Jag fattar inte varför. Det ser ut som de fyller år. Ja, men det kanske är någon som fyller år, så... Nej, men... Det är ju lite igen. Det här kommer bli... Vi gick igång på att någon fyller år. Vi likey. Alltså, jag undrar hur mycket... Ni är nöjd. Ja. Bra så. Sen efter... Vem sitter där? Ja. Vem sitter mitt i pappa? Fan, brukar vara naken. Peking. Är de hårda? Mm. Hur hårda är de? Kan man se dem genom t-shirten? Ge mig en minut bara så fixar jag. Alltså jag gillar ju. Han är nog jävligt trevlig. Han gör ändå liksom som man säger om man säger till. Bara liksom lite snällt ber. Så gör han som man säger. Han slår så hårt! Jag tycker att motorn har gått jättebra. Alltså, okej, vi hade lite problem kanske sådär, men vi fick en mottagning och nollan har uppskattat den, det är jag helt säker på. Och sen så har ju självklart vi haft skitkul, vilket var det viktigaste. Vi har snabbdunnar för 3 spänn styck. Min alltså, det är där. Den viktigaste... Kom igen!
bara rigga slumpen, du är bara dum, dum, dum. Det var inte slump. Var det inte slump? Så hon sa det själv allihopa. Vi har ett erkännande. Men nu kör vi. Ska vi köra nu då? Eller ska vi vänta? Eller då kör vi nu. Vi kör. Alla som är för mellon, upp med hand nu. Ja! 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 Jag älskar det här, yes! Ur vägen, Evelin! Ni får vara lite inlevelsefulla. Pika. Ja. Ja. Det är bra. Och sen, ja. Hörde? Smash. Vad gjorde vi för ett år sedan? Jag har aspat F0 kom för ett år sedan ungefär. Ja, just det. Ja. Hur roligt aspat. Ja, just det. Alltså, jag vet inte. Är någon idé att ha aspning? För det är så kan jag inte ha. Är det vi som målar aspen? Jo, det är det måste vi på något sätt. Men ofta. Eller ska vi ha någon? Alltså, om vi är det så blir det helt den bästa aspningen. Ja, det har du. Ja, vi måste ha den aspningen. Ja. Okej. Okay. Vill man bara är ensam så får man göra det själv. Så. Alltså Phil, jag har inte läst manus, okej? Åh men gud, kan du ge manuset? Åh fy fan. Med schema och liksom att ni får ut och så. Men alltså nu sabbar hon det, jag fattar inte. Shit. Vad ville hon? Mip, mip. Phil sa att han onanerade till bilden innan va? Okej, Phil hatar din mamma. Vad är den här siffran för något? Vad är det för siffra? Ja, nej, det är hur lång tid man är. Ja, okej, ja, jag fattar nu. Ja. Coolt. Var stänger man av det någonstans? Samma knapp. Det står här. Ah. Men vadå, det står ju on-off på en annan knapp. Ja, det är ju för att stänga av och på kameran. Jag tror jag har stängt av den nu. Finns den avstängd nu? Nej. Det rullar ju fortfarande. Ah. Du och jag, Alfred. Oj, det tog oss ut på. Det är han som är klantigast i Nordkom, helt klart. Du får utveckla det där, jag förstår inte riktigt. Han som är Ragnar, han som är Skurt. Han som är Skurt, oj då. Tack. Det där var att vi inte fick med här det på film. Evelin gjorde en kall dag. Speldranglar. Och lejon, gud. Ordförande. My ass. Hon alltså, är så seg att hon... sirap. Det är så långt. Det är skitbra. En gång till. We'll be right back.